känsla är bra på något vis. Jag var inne på att du ska sitta här i öppningen någonstans. Jag är vuxen, detta är lite vuxenpoäng till exit. Ja, du är snäll. Innan jag sätter upp min setup så får den stå här. Nu rullar demorna här då, Klingen. Ja, men det här är lite slutet. Oh, 0,0, du kan dricka den. Ja, men jag vet. Ja. Det är så jävla fint. Kolla, Marcus. Bubbel kan man aldrig få för lite av. En bubbel? 0,0. Oj. Tack snälla. Smäller du den när vinnaren har provat? Det behöver se. Fan köper man till en som går på LCHF då. Jag är guld. Jag har satt majmugg. Jag har nu en exakt likadant. Ja, det tror jag. Ja. Nu kan man ju bjuda. Vad köper man med? Ägg. Åh, det hade vi inte ens hemma. Du ska se. Alltså, sen har jag googlat att ölkorv får man lov att äta på ett sådant. Ja. Det. Ja. Den är bra, den är bra ändå. Den är riktigt bra. Ja, men jag har kollat. Du vet, jag håller själv på med det. Och sen... Hej! Var är det, mister? Bestämde du dig för att komma hit istället? Ah, nice! Så, nu är jag nog på morgonen med igen. Fan, gud. Där sitter du. Där sitter jag. Hoppas att du och Exit och Ludde kommer i samma lag. Ja. För ni är här hemma ju. Aha, vänta. Är detta... Jävlar, vad sliten din skiftknapp är. Helvete! Du har ändå köpt nytt. På mirakgubbet senast, du var inte sist kvar. Men så... Så du, ja, du var åtta gånger då. Ja, alltså efter typ 6 runder hade du 1-0. Jag sa så till mig, jävla lös. Jag sa till dem så. Ja, vänta nu till de hittar var jag är. Sen kommer de komma om mycket. Nej, det är sjukt många andra. Ska jag komma? Det har att göra med lite att jag promotar i Hitons chat. Jag har promotat lite. Jaså? Va? Jag måste gå igenom. Hej. Grattis på 1000 subscribers. Åh, så fina. Båda. Så gulliga ni är. Tack snälla mina fina killar. Åh, du är så med som mig natt. Ja, det gjorde du. Gratulerar ju. Ja, just det. 12 typ. Jag visste inte att du var natt. I gamingfamiljen då vi vaknade så sent, va? Så fina ni är. Tack mina hjärtan. Har ni haft det bra hos pappi? Ja. Ja, är ni redo för Mossberg Poppen? Inte Gabbe, men... Först ska jag spela ses typ 4 månader. Ni får hälsa på Tommy. I will. Åh, vad försiktig du gör precis. Tack för att jag har hallå. Hallå. Jag ska passa på att vara vän och söka på din hus här. Ja, vi tänker samma lag, man vet inte. Tjena! Och välkomna till en ny video så här denna gången, för detta är ingen vlogg, utan välkomna till Masterpipe Open. Som ni ser har vi riggat vår kära gäst, Tommy här, Exit, in-game, är på plats. Gabo och Ludvig har kommit hem från sin pappa, och även Liam har kommit hem för att spela Masterpipe Open. Skittaggade, det är över 105 anmälda, det är check-in just nu, så vi får väl se. Men närmare 20 lag, det är det största hittills som någonsin har varit. Sist var de 80 pers och det tror sig landa på över 100. Wow, det börjar bli riktigt skönt. Och i natt fick vi 1000 prenumeranter på vår YouTube-kanal. Tusen tack för just du prenumererar. Och gör du inte det så tryck på knappen, för det hjälper oss jättemycket. Men återigen, stort tack. Tack. Jag har egentligen inga ord. Jag är så jävla glad att vi har lyckats nå vårt delmål. Vi har haft kanalen i 1 år och drygt 3 månader då. Så det har gått relativt snabbt ändå. Det är supersvårt har jag förstått och att växa.
Men vårt koncept med gamingfamiljen och Liam såklart, han drar ju med 09. Man är intresserad och såklart av hans utveckling. Och ja, vi är väl ganska så roliga, får jag väl säga själv. Men tusen tack. Nu ska vi återgå till Masterpipe Open och ha en riktigt, riktigt dunderkväll. Så, watch out! Till grabbarna grus. Adam, nej, Adam är inte så. Men Liam, Gabriel och Ludvig. Till Exit, Tommy. Han vill inte ha sås. Nice. Och till Fashion Balloon. Sallad. Och jag ska gå ner och hämta mat. Thai. Det ska jag ha idag, för det är jag värd. Sättet att glömma lagom 11 ska heta koala eller kola, om man ska ha någon. Ni kan ju försöka ta någon nick som inte är helt åt helvete. Det är min favorit. Ja, kola. Jag får bestämma att jag kan leva på detta. Men nu håller de på att få lagnamn. Sen kör vi, så de ryker. Så, första omgången. Liam spelade alltså 42-18 men förlorade 16-14. Ludde gjorde bra ifrån sig med tanke på att han spelade CS så sällan och förlorade 13-16. Ja, nu har Tommy har stått över en match så nu ska han köra sitt lag. Yes, box. Varför du stått över? Det blir så. Så ser det ut. Men 42-bomba. Ja, ni vet ju. Liam är Liam liksom. Men det är jävligt kul. Ja, det är lugnsveckat. Du kan ju låta någon annan vinna denna gången, eller hur? Osh! Liten sådär tjock. Liten tjock. Var den Petro var femte då, eller? Jag tror jag stack precis och skriket nästan. Så. Tack så långt. Vad är du klar för? Du är på en tors. En lång växel. En klart växel. Nej, du måste vinna nästa. Ja. Ja. Okej, tänk så har du inte mött gruppens bästa lag ännu. Karta. Det var bara uppfärd. Ni vet ju inte, men det säger inte sista laget att spela. Om det sista laget nu vinner över dem ni förlorar mot. Då spelar det. Åh, oh, jag vill inte gå in i den matchen då! Förra matchen använde jag bara... Vem spelade du med? Vem handlade du med? Jag tror att jag kommer ihåg... Albons, eller vad heter det? Albons? Jag vet inte, han heter något sånt. Ja, då har ni tagit in honom ständigt. Vänta, vad heter han? Den är ju där. Kan det vara en one way man hoppar upp på dices? Det blir en one way. Snyggt! Yay! Det är pusspris, jag förlorar båda mina mattor så jag är redan ute. Ja, det är, alltså du är det oavsett eller? Alltså, ja, det är ganska vidare. Ja, det var ju exakt så. Men alltså saken är, ligger ändå runt ett kör. Nej, du spelar bra. Det är inget fel. Ni som undrar, jag har spelat typ 4 månader. Vill du ha såna? Vill du ha såna? Ölkara. Jag kan ta dem. Så mamma var snäll och gav mig lite pusspips. Vet du hur du går på det? Nej. Nej, inte jag. Jag vet bara en torska när han gick på 72-18. Nu jävlar har du lördagsgodisudde. Det käkar vi på 10 minuter. Och sen skulle du ha den också. Yay. Yeah. Lördagen är rädd. Han har en färg. Sådär, det är naturligtvis lite godis till barn så kallat. Det är ju ändå lördag.
barn att göra, största barn som kommer till lördagsgodis. Men hur som har det, har blivit lite konflikter här i matchpackboppen. Små barn som hoppar ur och försöker, ja, som förstör för turneringen. Jättetråkigt, men vi löser det. Det är löst redan. Men man måste avlägga hela kvällen för detta och det är noga. Vi skriver ut det stort liksom överallt. Det tar flera timmar och man måste vara beredd på att avlägga de timmarna. Oavsett hur den går för laget liksom. Men två stycken har hoppat av och de är bannade för alltid. De är inte välkomna och något överhuvudtaget. När det kommer till gamingfamiljen och Masterpipe. Och mail 09 såklart. Skit i det. Vi kör vidare. Det är ingenting som biter på oss utan Exit sitter och spelar sin där. En karta eller? Och det är Marcus kikar på någonting här. Han kan bara lämna. Sista en karta. Där är han. Fan gör man här? Eller man höger klick. Nämen, hur går det här? Let's go! Han ser glad ut. Han kan vara... Ja då, vad fan. Lite grepp på matchen, eller? Det är bara att gula pengar på mig. Det är bara att kunna droppa en slag också. Kan man göra det? Mot andra laget. Yes, vi ska göra det. Och de har kniven mot strupen, kan man kalla det. Min så de måste liksom vinna den här. Ser jag tufft ut. Får väl se. Ludde ska börja här nu. Men däremot så är de ute oavsett. Vad är det som inte funkar? Han är bara över hjälp då. Jag menar. Så tufft ut. Så tufft ut där borta också. 14-9, de ligger under. Åh, vad jobbigt. Och du har inte gjort din livs bästa match. Du går 21-22 nu, vi vet vad du går för. Det är dags att steppa. Ja, nu är det, ska vi se om det är en slag vinner eller om vi går över till overtime. Vi har ytterligare en match i overtime. Overtime. Jag ska sluta späcka matchen, för det är just de som går till overtime. Vi inte sett. Så, mina damer och herrar, nu har vi ett slutspelsträd här. Klockan är alltså 22.00, det har dratt ut på tiden lite grann med tanke på omständigheterna här. Men, nu får de grinda på där, bäst de vill. Jag har tagit mig lite kaffe här. Har även sprungit till... 81-93. Jag och Gabriel sprang till hemmakväll. Köpte godis. Det är bra. Då går man. Och semester dessutom. Exit kämpar på där. 13-5. Jag kan smaka den. Leder stort. Där. Dock inte i Mosfärpoppen. Han är utslagen. Men ändå. Visste ni att han har 52? Jag kan vara skönna. Alltså storlek 52. Hej då, Liam! Ses imorgon! Liam ska gå till sin mams. Han kommer imorgon igen. Hej då, Window. Han spammar igen. Jag måste bara visa. Kolla. 1000 prenumeranter. Så jävla stolta är vi. Så nu gör man. Ja, det är bra. Det är bra klockan. Andersen 91. Semifinalerna igång, ha? Andersen 91 klockan. Det är två rätt så... Sådär, semifinalen är igång, eller finalerna. Vi får väl se. Här, titta. Vad händer? Där boy, en 11-årig pojke. Och vi har träffat hans pappa, Daman och den boy. Och han är ju såklart superlycklig för spelarna. Det är det största han har gjort i CS än så länge. Liksom. Jätteduktig kille. Så jag tror han kommer att utvecklas. Men tack på att Daman då är väldigt insatt i CS och har varit i många, många här så. Och är idag en del av Godsent. Så kan han lyckas. Det är väldigt stort. Så vi håller tummar och tår för det. Han har i alla fall en bra mentor med sig hela vägen. Liksom. Ja, spännande. Semifinalerna. Får vi väl se vart det leder. Kolla nu, bara kastar man, ger man grejer. Vi ser vad som hände. Jag tror det var Da Boy som kastade boll till Raft. All right. Det var en annan...
ser den första vapen under den här. Och veva här. Åh, han blir dinkad nu! Den här jävla MP9-arna. Inte att leka med, så börjar man ta top mid-kontroll. Ja, han vinner den raft om Bowser får tyvärr lämna. I'm sorry, Bowser. Da boy glider in också. Nu blir de samtliga. Delar på ansvaret. Fan vad gött att se. Låt oss nu heja på T just nu så gör jag det. Jag vill att de inte ska stryka sin nolla längs lopp såklart. Kolla, vad gör han? Han har info på sidan. Ja, men jag tror på dig också. Det gör jag. Där steppar vi upp oss, helt klart. Ja. Troll. Alltså pizza fick 1,38 HB. 1,38 KD, så är det hybris nu. Har han hybris? Kalla brodden med klart. Ja, okej. Faktiskt, så, den absolut yngsta spelaren, det är Dabboy. Där har vi finalerna. Vi har lyxpasta, Raft. Vet du om ni kan säga med Espetal Heroes mot Young Gods? Så nej, det är inte Young Gods Liam. Det är någon som försöker vara roliga. Vi har en rätt smack. Så jävla nice. Stort, stort grattis. Oj, fokus. Uppgifter till mig på Steam. Fokus vann ett. Kolla, alltså. Nej, jag hur jämnt finalen är. 13-13. Wow. Vi har en 11-åring där det i det laget. Okay. Och en 10-åring i det laget. Det är helt sjukt. Oh, no. Men så jävla kul. Det är i alla fall full bort när de ser Bobski på VP. Ja, vi får väl se hur det slutar. Långa ben är nästan. Sådär, då har vi den. 15-14. Vad ska det bli? 16-14 eller en overtime? Let's see. Alltså, där var nu en lucka från ned. Alltså, han glider fram och upp dubbel och löpsar med Simpa från ned. Vi har en vinnare. De är väljer och går under nicken. 16-14. Och det är faktiskt. Nej, pizzan. So sweet. My friend! Vad gör du? What you doing, man? Are you dancing? Oj. Lägg lite hype i kanalen. Lite hype i kanalen. Ja, jag måste föra in resultatet, för det ska ju in. Det ska ju någonstans kännas att Young Guts med Z på slutet gick hela jävla vägen. Obesegrade genom gruppspelet, obesegrade såklart i slutspelet också. 6 raka win. Vi har en resa som ändå var lite tajt. 2 stycken 16-14 matcher. Ja. Clownen ringer specs hela tiden, det har aldrig blivit kaos. Så vi behöver. Du kan skicka den imorgon. Nej, det spelar ingen roll, visst, ta den imorgon. Det är lugnt. 1 000 miljoner tack för att ni tittar för mig. 1 000 tack ni som spelar. Grattis till alla vinster. Så försöker vi redan nu ligga i planeringen till nästa masterpipe. Och försöka göra det än smartare framförallt. Så det blir mindre delay och det blir mer matcher för de som inte fick så mycket. Puss och kompa, så hörs vi. Ciao.